välkomna till en ny video och en helgvlogg. I den här vloggen, varför säger jag alltid Jag blir så trött på att jag ska bara ja, i alla fall, i den här videon, eller den här helgvloggen, så alltså planerna, idag är det fredag och planerna idag, det har blivit lite ändrade planer. Men planerna idag är att vi ska till IKEA typ nu, jag har precis fixat mig. Och Tobbe är klar tror jag. I alla fall, vi ska till IKEA idag och kolla lite, båda har presentkort. Jag vann mitt presentkort för att jag är så duktig i tävlingar. Nej, men så jag vann mitt presentkort och Tobbe har massa presentkort och så. Så vi tänkte bara åka till IKEA för att vi inte har några planer, så kolla lite och så. Sen imorgon så ska vi på bio och se nyaste Insidious. Vi, båda Tobbe och jag älskar skräckfilmer och Insidious är ju en av favoriterna. Men vi har inte sett sista för att det har varit krångel och de går typ inte på bio, seriöst. Hela Stockholm, alltså de går på en jävla biosalong och det är borta vid Kungens Kurva typ tror jag. Alltså där Heron City, ungefär där IKEA ligger, men vi hinner inte det. Ta båda sakerna imorgon för Tobbe jobbar imorgon. Skitsamma. Men planerna är idag i alla fall IKEA idag och imorgon ska vi på bio och se Insidious. För att den går bara på den bion just en tid. För att det är helt liksom, den går inte längre, jättekonstigt. Så att bio imorgon, IKEA idag. Och jag tänkte filma som en helgvlogg. Och innan vi sätter igång med den här, det ska jag visa en sak. För det var ju alla hjärtans dag för typ, ja, kanske en vecka sedan ungefär. Och jag fick jättesöta presenter av Tobbe. Dels fick jag presentkort på Akademibokhandeln och jag läser ju inte, men det är några böcker som jag vill ha haft såhär, alltså mina favoritböcker, skitsamma långa historia, jag fick presentkort i alla fall. Men sen fick jag 5 par trosor från Victoria's Secret och jag älskar typ trosor och sånt där och liksom, alltså de är så fina i alla fall, så jag fick såhär, det stod ett paket från Victoria's Secret, jättegulligt. Så jag tänkte faktiskt ta och visa de trosorna nu lite snabbt. Och sen vill jag bara berätta att för några veckor sedan så spelade jag in en helgvlogg som jag blev jättenöjd med. Vi skulle hem till Erik, Tobbes kompis, så vi skulle träffa Erik och Sara. Och liksom, ja men partaja lite och så. Så jag hade spelat in det. Och jag hade spelat in liksom, jag hade köpt en badbomb, en sån här blå. Alltså jag hade gjort en jättebra helgvlogg. Men den är helt förstörd, jag kan inte lägga upp den på grund av att jag råkade filma Skam, ni vet serien Skam, när jag kollade på Skam. Jag tror jag filmade kanske lite för länge eller så, för jag tror man får filma typ vissa sekunder. Skitsamma, jag filmade i alla fall när jag kollade på Skam och då har det, alltså man får inte det, så att det har blockerats i hela världen står det. Så jag kan inte lägga upp den videon. Och grejen är att jag kan inte gå in och redigera och ta bort det, för jag har raderat alla klippen. Så att videon är klar, en jättebra helgvlogg som jag blev jättenöjd med. Men tyvärr kan jag inte lägga upp den för att jag råkade filma Skam. Skitirriterande. För jag blev typ nöjd med den och i alla fall. Så den videon kan jag tyvärr inte lägga upp. Så idag blir en ny helgvlogg. Men nu tänkte jag bara visa trosorna jag fick då från Tobbe från Victoria's Secret. Och sen drar vi till IKEA. Så jag hoppas ni ser bra för det är väldigt mörkt. Jag sitter på huk nu vid ett fönster men det är ganska mörkt ändå. Men jag tänkte bara visa trosorna lite snabbt. Och först är det de här, kinky. Nej men alltså de är så fina. Jag älskar ju spets. De här är röda, genomskinliga spets. Och som ni ser detaljerna, jag tror ni ser. Det är liksom som nät där. Sen, jag vet inte om ni ser men det är hjärtan. Hej! Det är hjärtan. Och spets. Och så är det ett rosett och ett guldhjärta där. Alltså de här är så jävla fina. Alltså, de fick jag. Sen fick jag par, alltså han känner ju mig, jag är ju såhär, jag älskar ju ränder, prickar, rosetter och spets och sånt. Så jag fick de här, spets. Sen fick jag de här och jag har ett par såna hemma men de är för stora så att det var perfekt. Då fick jag ett par svarta, fan de ser jättestora ut i kameran, i alla fall. Men ett par svarta och det jag älskar är rosetter, sen är det 2 rosetter här och så är det spets i bak. Och jag har ett par såna här. Exakt såna här fick jag i mörkblå också, men de har jag på mig så jag kan inte visa dem. Och sen fick jag de här, jag brukar inte använda liksom, jag brukar oftast ha typ spetstrosor, men han tyckte att de var söta för det står typ love. Bara på vanliga såna. Det var de 5 trosorna jag fick och jag, alltså, speciellt de där svarta och mörkblå och sen de här, alltså de är så fina. Det var i alla fall de trosorna jag fick som alla hjärtans dag present av Tobbe och jag, alltså, de är så fina. I alla fall, nu drar vi till IKEA. Fy. Puss! Oj vad jag skriker.
Celsius och vi röker inte. Det är bara kylslaget ute. Nej, Isabel tjuvröker. Nej. Jo, småbarn. Vi får inte röka. Not my problem. Va? It's not my problem. Nej, nej, jag kom på lite rolig grej. Där är dollarstore! Jag sa ju det till dig. Ja, men vadå, ska vi dit? Nej, du vill inte dit. Vill du in och kolla eller? Ja, men då kommer vi inte komma till Ikea, vi kommer inte hinna båda och. Nej, men om jag går in på dollarstore, vad fan Tobbe? Har du med din plånbok? Nej, jag skulle bara säga, det var så roligt på Bonde söker fru förut. Nu var det ganska länge sedan det gick. Fan vad solen skiner. Och då, det var en bonde då och sen sa hans, alltså tjejen där, så tog hon hans hand och var liksom så här, ja men lite, skulle vara lite modig, så hon tog hans hand och så sa hon så här lite, ja men lite pik så här, jag fryser eller vad hon sa. Och så säger bonden, är så farligt här inte. Hon sa väl att hon var kall om händerna, kan det värma dem? Fan vad du förstör mitt, fan. Hello darkness my old friend. Så jävla känslig i mina ögon. Så fort det blåser lite, blir lite ljus där, vad som helst, så börjar jag gråta. Mitt smink. Är vi på dollarstore? Åh jävlar. Men Tobbe, då kommer vi bli här hela dagen. Jo, alltså nu är vi på dollarstore. Fast de ska öppna dollarstore där jag bor i Norrtälje. Det är värsta grejen, lilla Norrtälje liksom. En håla ska de öppna dollarstore. Men nu är vi, vad är vi, kungen ska det vara? Ja. Ja, på dollarstore här, så vi ska kolla lite. Men problemet är att jag vill egentligen hit när jag har flyttat. För att jag kommer typ handla massa, känns det som. Alltså, åh! Dollarstore, billigt och bra. Och så tills man flyttar. Åh, känns som alla på YouTube pratar om det här, men åh! I alla fall. Och ja, nu har Tobbe gett med sig att jag ska få gå in här på dollarstore. Jag vänder i närheten för vi ska ju till Ikea. Ja. Oj, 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 Tobbe. Åh, herregud, ta en vagn. Vi måste ta en vagn. Det var bra. Nej men just det, jag skulle inte handla. Men herregud, men Tobbe, vi kan inte gå in här. Jo. Och just nu har jag ingenting som jag behöver. Det är mest... Men ska vi ta en sån här då? I alla fall. Ja. Den här är väl ledig. Ska vi ta den? Ja. Nej, den har inga handtag. Åh, fy fan vad tung den var då. Vad sa du? Men sådana där finns också på Rusta. Nej men såhär, nu är vi på dollarstore. Det känns som alla filmer här när de är på dollarstore. Men fan Tobbe, där, jag blir så stressad så här när det finns massa man vill ha och så är det så här låga priser. Jag blir skitstressad och sånt där. Men jag blir nu är vi på dollarstore, det kanske jag har sagt 1000 gånger. Men jag blir skitstressad och sånt där, för jag älskar ju såhär du vet billiga grejer och typ såhär bra ha-grejer. Alltså jag vill bara shoppa massa, men det blir såhär nu medan jag bor hemma och ja, så går det inte, och det är ingenting jag behöver heller. Men just jag blir skitstressad, fast samtidigt så älskar jag såhär, ja men billiga bra grejer och så. Så att jag vill typ handla massa, men samtidigt blir jag stressad för det är för mycket valmöjligheter. Så det här gör mig typ jättestressad just nu, men ändå älskar det. Svårt att förklara. Är det något du ska? Nej, inte smink i alla fall. Nej, fan, jag vill typ gå runt här massa, men jag... Kolla lite snabbt. Ja, men jag kan inte kolla snabbt, nej. Ja, eller det ska ju öppna Norrtälje också, men när jag flyttar så måste jag åka hit, eller till det. Det kommer ju Norrtälje, men jag vet inte hur stort det är, men ja. Men vi kollar lite här, sen ska vi till Ikea. Åh, sån här tänkte jag beställa från eBay, eller jag köpte en sån här från eBay, inte riktigt sån. Jag tänkte ta den här, så här rosett med... prickar. Ja. Men sen så köpte jag ju sån här typ kanin eller kattöron, såna vita som Therese Lindgren här. Nej men sån här kattöron istället. En sån här man kan ha när man sminkar sig som ja. Hårband du vet. Fan jag älskar den här affären Tobbe. Jag blir stressad men jag älskar den här. Fattar liksom som sagt när man har typ fest eller flytt, ja när jag flyttar och det här marmortäcket, det är jättepopulärt vet du. Nej men vet du, ja men när man flyttar och har fest eller när vi ska utomlands och så, det är ju perfekt. Oh, pastell! Jag älskar ju sånt här, pasteller. Men det här, jag måste tänka att jag öppnar en Norrtälje och då kan jag köpa där tills jag flyttar. Men det där är, det är sån här som jag vill ha som jag sa. Där är ju den där som jag, är det inte sån du fick av mig typ, fast med bilder på oss? Ja. Och här, oh gud, de här, men det är precis en, nej inte sån, men typ sån som fast på Lidl. Men fan, jag vill ha när jag flyttar just, inte massa tavlor överallt, men en sån här med bara massa bilder. Fan, det finns för mycket grejer. Jag blir stressad. De här borde du ha, Tobbe. Va? Jag hittar något mer till dig. Här kanske räcker ett tag. Här. Håll i den. Jag slår på dig. Den kanske räcker ett tag för dig, eller? Det kan vara som bild. Vad sa du? Vad sa du?
Vad sa du? Ingenting. Dolle står nu IKEA. Nej, först lunch för jag har lågt blodsocker och då blir jag en diva. Eller? Ja. Jag vill undvika aprikoskärnor, gluten, hasselnötter, jordnöt, havre, vad fan jag är miffo, mandel, nötter, pekannötter, spår av jordnötter, sesamfrön, soja, spår av hasselnötter, spår av jordnötter, spår av mandel, spår av nötter, spår av pekannötter. Är det någonting kvar? Vad fanns valnötter, spår av vad är sulfit, sulfit? Jag vet inte. Men vänta, men fan tål jag ingenting? Nej. Då äter vi först nu eftersom båda har lågt blodsocker. Och hur blir jag då, Tobbe? En bitch. En bitch. Mamma. Är det gott? Ja. Är det gott? Mm. Vad äter du för någonting? Jag äter kyckling och pommes. Det enda som är nötfritt och glutenfritt. Fryser du inne eftersom du har halssukan på dig? Jag kan inte ta av dem bara. Eller är det en haklapp? Vad var vagnarna då? Men det är bara nu. Lägg av. Erkänn att jag har rätt hela tiden bara. Jag har alltid rätt. Nej men alltså. Det är så mycket folk här idag. Ja. Är det, det är typ tomt då. Det är slut. Fan vad dålig du. De är slut. Oj där är vi. Kolla. Usch. Usch. Soflan. Nej, vänta, det är tvättmedel. Eller vänta. Nej. Divan är inte eller formad. Divan är bara när du kan pussar. Jaha, du vill ha nästan lika mycket åt båda sidorna. Ja. Hur var den där då? Vad skönt. Men den där är väl typ lika stor som den du har. Ja, men jag sa inte att du skulle ha den här. Nej. Du är här. Nej, du är där. Tobbe. Hej, hej. Åh, oh, gud. Inte ha en sån. Nej. Men du kan ha i sängen, du älskar isbjörnar. Jag vill ha den. Jag vill ha den. Ja. Tobbe trodde det här var vinställ. Ska du hänga flaskan här? Nej. Att den balanserar eller? Det var två stycken som hänger så här. Vinställ. Ja. Tänk bara på sprit. Hej, god morgon och förlåt. Jag spelade inte in så mycket när vi kom hem, eller efter att vi kom hem från IKEA. För att vi, alltså det enda vi gjorde när vi kom hem typ kanske vid 7, alltså ganska sent. Det enda vi gjorde var att, vad gjorde vi? Jag hoppade in i badet, eller hoppade ner i badet, och det tror jag filmade lite. Så att jag badade, sen har vi, kollade vi typ bara på skräckfilm. Vi kollade på en jättekonstig skräckfilm. Och typ mös liksom. Så att vi kollade bara på skräckfilm, badade och sen gick vi och la oss liksom, så att det fanns inte så mycket att filma. Idag är det i alla fall lördag och Tobbe jobbar idag så han slutar vid 16:30 tror jag. Så att jag är själv hela dagen och därför tänkte jag passa på att spela in lite faktiskt. Eller jag ska spela in en video i alla fall, det här med fat shaming. Så att det blir en viktig video, så att håll utkik. Jag vet inte om den har kommit upp när jag lägger upp det här eller om den kommer snart, men håll utkik i alla fall. Hur som helst, så att det är typ det första jag ska göra nu, att spela in. Kommer ett flygplan. Ja, det är det första jag ska göra nu, spela in en video. Sen tänkte jag faktiskt fixa lite, oj jävlar vad jag spottar. Sen tänkte jag faktiskt fixa lite i Tobbes skåp, för vi köpte lite så här för att han ska kunna organisera här hemma och så. Och eftersom jag är bättre på så här organisera och inreda och så tänkte jag faktiskt vara snäll och fixa. Fixa i hans typ städskåp och badrumsskåp i alla fall. Så att jag ska fixa det, spela in video och sen kanske ska jag hinna till TGR för att de har haft stängt så jag vill dit och kolla. Men som sagt, första prio 1 liksom, spela in en video. Så att jag tänker göra det nu, så vi hörs väl lite senare antar jag. Hej. nu har jag spelat in. Oj, jag ser ut som en svamp. Gud vad jag ser ut som en svamp. Jag hade en sån här svampskål när jag var liten. Eller typ så här. Ja men det var svampskaftet och så var det svamplocket, alltså hatten man löft på. Skitsamma. Ser precis ut som Karl-Johan svamp eller vad de heter.
Skitsamma, jag har precis spelat in den där videon, en viktig video. Och jag vet inte, alltså jag blev så jävla onöjd, missnöjd med videon. Alltså den blev jättedålig, för att det blir så när jag pratar om någonting jag brinner för eller verkligen bryr mig om eller liksom något, när jag vill få ut någonting vettigt av det jag säger liksom och verkligen har saker att säga, så får jag typ tunghäfta. Alltså jag vet inte, det blir bara rörigt och jag vet knappt vad jag säger själv. Så den blev jättedålig, men samtidigt orkar jag typ inte spela in igen, alltså göra om allting för att det blir en lång video, så jag vet inte hur jag ska göra riktigt. Samtidigt hatar jag att vara missnöjd över videos, men jag vet inte hur jag ska göra. I alla fall, nu tänkte jag gå till TGR. Om ni undrar varför jag sitter och, ja, ni vet ju inte att det är ett fönster där bakom, men jag sitter och kollar ut hela tiden för att jag såg att det börjar snöa som fan. Det har ändå varit uppehåll och varit lite så här vårväder, men nu ser jag att det snöar jättemycket ute. Men jag tänkte trotsa kylan och vintern och ta mig till TGR nu i alla fall och kolla lite. Klockan är 3:10 bara. Och Tobbe slutar som sagt 4:30. Men jag måste bara visa, ja, ni har väl sett snö förut, men jag måste bara visa för det är snö skitmycket. Jag vet inte om det syns för sig, jag ska visa. Jag tror det är ganska svårt för er att se kanske. Ja, jag vet inte om ni ser, men det snör skitmycket. Ja, det kanske är väldigt svårt att se. Men det snöar i alla fall skitmycket och det är så här stora jävla flängor också. Men jag ska försöka ta mig ut i snökaoset som vi säger här i Stockholm. Jag glömde ju helt bort att filma min mat, så nu ser det inte jättefint ut för jag har redan börjat äta. Men här har ni alltså, ja vad ska man säga, typ köttgryta, kyckling med kokosmjölk och grejer. Och sen så mozzarella och tomatsallad. Ser inte jättegott ut, men det är asgott. Så nu ska jag kolla på Talang. Hej, eller god kväll, eller vad man ska säga. Jag klippet innan jag filmade typ min mat och sådär försvann. Jag hade varit och handlat och sånt. Så jag gjorde en liten typ mathall eller man ska säga och sådär. Och visade typ vad jag hade handlat och så. Men det klipper råkade jag radera. Jag blev så jävla arg. Men jag kan inte göra så mycket åt saken. Jag har helt enkelt raderat det. Men nu är klockan, jag tror att klockan är typ 10:30 kanske på kvällen. Och jag tänkte faktiskt ta och avsluta den här videon för att jag åker hem imorgon. Och nu, Tobbe slutar typ 11:00 ikväll tror jag. Så att när han kommer hem ska vi nog bara se på film, typ se på skräckfilm och mysa. Som vi gör varje kväll liksom, så att inget intressant att filma liksom. Ja, så jag tänkte ta och avsluta den här videon. Allt jag har gjort liksom nu ikväll, för Tobbe har jobbat sen 2:30. Så jag har ju varit själv liksom hela dagen. Men allt jag har gjort är liksom att typ, jag var och handlade, sen har jag storstädat. Just det, jag köpte, det kan jag visa, jag köpte så här till Sia, ni vet, för alla. Eller för alla som jag tagit hand om förut. Jag skickade en bild när jag var på TGR, för det fanns så här handdukar till hundar och sånt där. Som är skitsöta, de är så här öron och så. Jag skickade en bild och då sa hon att hon ville ha såna. Så att jag gick dit och köpte 2 stycken till Sias matte. Till hennes 2 tikar, alltså frallor. Så här ser de ut. Jättesöta, finns på TGR då. Det är inget samarbete med TGR, fast jag skulle vilja, för jag älskar TGR, men tyvärr. Och så en blå, här med öron, skitsöta. Så att jag har varit och köpt dem, sen har jag varit och handlat och gjort middag. Och sen har jag bara storstädat hemma hos Tobbe, så jag har städat allt. Jag har dammsugit, jag har skurat, jag har fixat i skåp, jag har tömt kylen. Men alltså jag har storstädat här hemma hos Tobbe, så att jag hoppas att han är glad. Ja, men jag ska typ packa ihop lite eftersom jag åker hem imorgon. Jag har ju massa saker från IKEA och sånt där jag har köpt och så. Så att jag måste packa ihop lite, tänkte jag. Och sen när Tobbe kommer hem kommer vi kolla på film troligtvis. Så att jag avslutar den här videon nu. Och det kanske inte blev världens bästa video för att vi har typ, ja men vi har varit på IKEA. Sen igår var vi ju på bio och såg Insidious. Kanske inte jag sa, jo men det tror jag gjorde. Vi var i alla fall på bio igår kväll typ vid, nästan på natten. Och kolla på Insidious, den senaste. Skitbra faktiskt. Ja, skitsamma. Det var det vi gjorde igår. Men jag ska avsluta den här videon nu. Och jag hoppas att den blev okej. Ni får ha det jättebra, så hörs vi i en annan video. Skriv gärna om ni vill ha helgvloggar. Eller ja, vloggar överlag. Eller inte, för att jag vet inte. Jag tycker det är så kul att se andra så här vardagliga vloggar. Bara när de bara gör vardagliga saker. Men när jag filmar så blir liksom, jag glömmer bort att filma. Så att det blir liksom inte så mycket material typ. Skriv vad ni tycker. Vi hörs i en annan video i alla fall. Puss.